Hej allihopa! Idag vill jag visa er runt i Kungsberget. Här kan man ha sina väskor med mat och skor. Värmestuga. Toalett. Alla värmestugor är stängda. Alla värmestugor är stängda. Endast toaletter öppna. Barnbacke. Nybörjarbacke. För barn och för de som vill lära sig åka skidor. Det finns också grillplatser. Grillplatser. Det finns också fikatält. Fikatält. Man kan gå in och fika. Entré. Max 4 personer per bord. Utgång. Man kan se det inte är så många bord där. Fikatältet. Fikatältet. Ingång på andra sidan. Toaletter. Kungsbergskiosken. Vattenstation. Det är viktigt att dricka vatten. Här finns det pappersmuggar och vatten. Kungsbergskiosken. Här kan man köpa korv med bröd, gulaschsoppa, fika. Man kan även köpa och grilla själv. Godis. Dryck. Det finns många platser ute där man kan äta. Man kan grilla själv och äta och vila. Många platser ute. Vi bor mycket nära backen. Vi bor i det här huset. Där uppe. Där är våra fönster. Städförråd. Gäster. Städförråd. Gäster. Jaha. Vad finns det i städförrådet? Det finns städgrejer. Hinkar. Dammsugare.
Det finns också en barnstol. Moppar. Städmedel. Och det finns också extra kudde och täcke. Det här är vår lägenhet. Lägenheten är mycket liten. En liten hall. Och vardagsrum. Och kök. En liten hall. Ett litet vardagsrum. Med en soffa. 2 fåtöljer. Ett matbord. En TV. Ett litet kök. I köket finns det kastruller, kaffemaskin, tallrikar, djupa tallrikar, assietter, det är små tallrikar, skålar, en liten spis. Här finns det glas och muggar, vinglas, äggkoppar, snapsglas, mikro. Sen finns det ett litet kylskåp, en liten diskmaskin. Mini, verkligen mycket liten. Skidor på väggen. Det är många fönster. Ett litet badrum. Ett torkskåp. Dusch. Toalett. Och sovrummet. Här är sovrummet. Det är 2 dubbelsängar som våningssäng. Dubbelsäng här nere och dubbelsäng där uppe. Det här är garderob med hyllor och fönster. Många fönster. 1, 2, 3, 4, 5. 5 fönster. Och titta vilken utsikt. Man kan se direkt i backen. Där är skidåkare. De ska åka skidor. Och jag ska snart också åka skidor. Nu ska vi åka hem. Vi ska åka hem. Det är ungefär 2 timmar att åka bil. Hej då Kungsberget! Hej då allihopa! Tack så mycket för att ni har tittat.